Så vart är vi på väg nu då, Robin? Vi är på väg till Fittja. Nätan nät, vi ska köpa lite grejer. Var är på åker vi till Fittja för? Vi ska köpa bläckpatroner. Om man tar i slöt. Jag har inte fixat håret idag. Hur kommer det sig att du har en bikerskatt på dig? Jag hade kört bilen bikerskatt förut. Det var därför.